Och idag kommer äntligen Vince hem. Ska bara åka och jobba lite. Och självklart är det sol och superfint när jag ska åka och jobba. För helgen var det jättedåligt väder. Åh, då ska vi se. Tjena! Välkommen till Del Neros. Nu är jag på väg ifrån jobbet. Precis denna måndag. Och nu ska jag äntligen hämta kingen igen. Som sagt, han är hos oss varannan vecka och varannan vecka hemma hos sin mamma. Så nu ska jag åka och hämta han på förskolan. Sen ska vi hem och göra lite käk, tror jag. Och ska jag kolla med han. Jag har lite liksom idéer kring lite videos vi ska göra. Så det ska vi göra. Sen ska vi ta hand om våra lilla stackars katter hemma. Ja, häng med alltså. Sjukt nice att det är lite sol i alla fall när man slutar. Ja, det här behövde vi. Lite vitaminer, solsken, värme. Berätta Vince, vad har du gjort? Har du byggt det där helt själv? Ja, det är ett torn. Ja, vad heter det för något då? Inget, det är bara ett torn. Vet du, jag ska bygga så det blir hela mig. Så här alltså, stort där kvar. Kappla stavar. Så jag bygger ihop allt. Ja. Åh, vad härligt. Berätta din dag idag. Har du haft en bra dag? Jo. Har du det? Vad glad pappa blir. Vad ni äter då? Vad äter något? Skinka och broccoli och spagetti. Jaha, nice. Broccoli, den tyckte inte jag var. Ja, det är som små träd. Ja, broccoli, ja, men det är bra att äta, men ibland kanske inte är så supergott. Jag äter korv med mos idag, ja. Och nu ska vi hem och köra. Ja, det är för mig, ja. Och nu ska vi hem och äta igen, för jag är jättehungrig. Är du redan mätt? Ja, men det var ju vid lunch. Har du ätit något mer idag? Jag äter middag och mat. Har du ätit middag? Ja. Nej, inte på förskolan, eller? Jo. Tror du det? Då har jag det. Ja, ja. Okej. Okay. Då behöver vi inte dra någon mat hemma då. Jo, fast jag är jättehungrig. Ja, jag säger det. I alla fall för nu snöar det lite också. Konstigt. Hallå. Välkommen hem, Vince. Äntligen. Karmo. Men har ni rensat huset? Rensat? Ja, vi hade ju så mycket grejer. Vi flyttade hit Karros saker. Gjorde vi. Så nu har Karro rensat lite. Här kan man sitta och umgås. Nu ska vi se, titta. Har du någon fästing? Han är så lätt att få fästing i den här lilla rackan. Kan du se då? Ja. Nej. Känner du någon vins? Känner han i nacken så? Om du känner några små knölar? Nej, vi ska droppa i droppar på han. Men de får så mycket fästing när de är ute och springer i skogen. Jag får en. Såg du ut om det? Eller var det bara smuts? Nej, nu var han fäskig ding. Är du hungrig? Vill du ha mat? Där! Har du något knallare? Nej. Lilla Nisse. Är det din katta? På huvudet då? Nej, inte där. Vi ska se. Jag tror att uppe på ryggen. Tror du det? För att du ska sitta på sådana ställen som det är varmt på. Jo, katten, kolla! Katten är bäst på det här. Vill du se på mig? Ja, nu äter han upp det, vet du. Nej, bra! Kolla den så här. Två sådana. Jag har träffat två sådana. Nej! Men jag tror inte att de gick sen där. 40, 30. Hej. Jag har bara 6 skott. Har du bara 6 skott nu? Jag måste ha 10 skott. Men låg inte några andra då? Mjau, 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 mjau. Hmm. Nej. Ett skott där under sängen. Ja, just det. Leta fram det då. Va? Vi ska gå och se var de är. Och ska jag leta efter någonting alltså? Ja. Vad ska jag leta efter då? Nej, hit. Ska jag gå dit? Okej.
Vad stökigt det var. Har du gömt nerfskottarna? Undrar vart de kan vara någonstans. Kanske en soffa. Nej. Och rör upp dem så snyggt. Alla nervskott. Vad är dina guns då? Pickadollerna? De ska vi leta efter. Kyckling. Jag blir kycklingfärs. Med skibetti. Skibetti. Nu är vi mätta och belåtna, va Vins? Och nu gör vi strax kvällen här. Pappa slutar lite sent på dagarna. Klockan 5 och hämtar dig klockan 5:30. Och nu är klockan liksom 6:30. Så snart är det dags att och varva ner. Tack för att ni har tittat på den här videon då. Eller vad? Snart är det läggdags. Peace. Peace.